Ja, det är det. Säkert. Jag köpte nämligen ryggsäcken där. Ja, och säkert också. Det var också säkert. Det var därför jag sa det. Det var bra grej. Lite lunchrast. Efter ute på en liten lördagstur. Ute på Vångaren. Och det är vatten på isen, men det är hårt och det är bärigt och det är lite murrigt sådär, men solen är någonstans där bakom molnen i alla fall. Men det är en fantastisk dag igen i naturen, och att det kan vara så hårt och väl åkbart och väl så här en liten dag, men efter en lite kall natt i och för sig då, men som sagt va. Det håller fint och vi har det bra och vi hälsar som vanligt till de där hemma ifrån serie 444 ute på Vångaren. Hej!